Alla sa han var den allra fegaste i trakten, och han gjorde inget för att få någon att tänka om. Han hette Nisse Karlsson, men kallades för fegis. Men någonting sa mig alltid, det var snett någonstans liksom. Han var bara 10 år när hans farsa dog på kåken. Jag tog hand om Nisse, för han var min brorsas son. Jag minns ännu de sista ord som bror min sa till grabben. Pojk, mitt liv är över och nu drar jag härifrån. Och lova mig pojk att du inte gör som jag. Dra dig undan trubbel om du kan. Ingen kallas feg som vänder andra kinden till. Hoppas du är gammal nog och ser. Du behöver inte slåss för att vara man. Det finns alltid någon för alla, och Nisses liv var Sonja. I hennes famn fanns inga krav på att vara kara kar. En dag när Nisse jobba kom Dahlbergs grabbar över, och de slog runt med Sonja ett par gånger var. Nisse öppnade dörren, såg sin Sonja hejlöst gråta. Han kände att han nått en punkt där han fått vad han tog. Han sträckte sig mot chiffongen, tog tag i pappans foto. Han höll det tätt in till sitt bröst och hans blick blev hård som stål, och pappan sa: lova mig pojk att du inte gör som jag. Dra dig undan trubbel om du kan. Ingen kallas feg som vänder andra kinden till. Hoppas du är gammal nog och ser. Du behöver inte slåss för att vara man. Dahlbergs grabbar skrattade när han kom in på fiket, och en av dem flög upp och ställde sig i vägen för. När Nisse vände om så skrek de: titta feg i sticker. Men man kunde hört en mål falla när Nisse stannade till och låste dem. 20 års förnedring var lagrat i hans minne. Han höll ingenting tillbaka, han slogs för livets skull. När Nisse lämna fiket, då var Dahlbergs grabbar sövda. Han sa: här igen för Sonja, när den siste av dem föll. Och jag hörde honom säga: jag lovar dig far att inte göra vad du gjort. Jag har gjort vad jag har kunnat, men ibland så är det svårt att bara vända andra kinden till. Pappa, jag tror nog att du förstår. Ibland får man slåss för att vara man. Alla sa han var den allra fegaste i trakten.